Det er matprepping. Det her er matregimen. Her har vi eggvita. Två eggviter. Två eggviter til og med, faktisk. Og så skal vi lyxa til det med en herlig riskake. Ja, du har noen riskake med deg, ser jeg. Det kan man lurt å ha, ja. Til fem pakker eller noe. Ja, og det her er det viktigste. Det får man sen når man har vært snill. Det er liksom det spesialoppladningen. Det er spesial. Og her også, hvis man har vært riktig snill, så kan man få litt sånn også. Yay! Da er det julafton. Ja, bedre julafton faktisk. Fikk knapt spis. Og så har vi sånn også. Peanut butter, det er... Yay! Ja, det er godis. Det må man ha. Yes. Kan bli veldig tørt i kjeften bare om man ikke har drukket noe. Det er veldig tørt. Klistrer seg fast. Tunga fastner litt opp i gommen faktisk, men det... Man får være glad for det lilla. Jeg koser meg, jeg. Ja. Skal jeg ikke vite det, partner. Men er det noe mer jeg skal gjøre nå? Nå skal du bare vente på neste shake, tror jeg. Kan jeg etter en eggvita med meg, Jeroen? Du har gjort dette før, eller? Nei. Det, første gangen? Det er debutant, ja. Du så så dreven ut. Så det ser ut som en rutin på deg. Ja, det gjør faktisk det. Ja. Jeg har jobbet mye på image. Hva heter du? Jeg bare fake alt jobbet, ingen aning om jeg har stummet. Jeg bare gjør det. Ja, precis. Men, Hva heter du? Charlotte. Charlotte? Mm. Og stiller i bikini? Bikini, ja. Mm-hmm. Så ble jeg flyttet. Jeg skulle vært på pluss 169. Jeg er egentlig 1,71. Men så målte han meg til 1,66. Men du er egentlig 1,71, det er 5 cm, det. Ja, jeg så åt han at han... Er det du som har hatt veldig fel tidligere, eller er det han som ikke klarte å måle? Nei, jeg så faktisk at han målte fel og bad han om å måle en gang til, for jeg tenker, jeg kan ikke ha krympt så mye på det. Da har du kjørt mye tung bøy. Ja, og da målte han en gang til, og da så sa han, ok, 1,67 da, sa han. Okay. Møttes på midten. Ja, precis. Vi gjorde en liten deal der. Så att, men han sänkte mig fortsatt ner då, så nu är jag på minus 169. Spelar det någon roll? Det vet jag inte. Jag har ju aldrig gjort det här förut. Jag har ingen aning om det är en fördel eller nackdel. Jag vet inte om det är mer eller färre eller tjejer i den klassen heller. Så... Du har ikke sjekket? Nei, jeg har ingen koll på de andre. Jeg äter mine äggvitor og jeg er glad. Ja, exakt. Hvem stiller du for da? Fitness for you. Fitness for you? Mm. Ok. Hvordan har diet og sånn gått det? Det har faktisk gått veldig bra. Jeg er litt forsiktig med å si det, men min kropp... jeg har hatt det veldig bra på diet, faktisk. Jeg har fått spise veldig mye og legget litt høyere og sånne saker. Så det har gått bra. Det er typ siste vekka nå som har vært svår. Men annars har det gått bra. Så bra. Mm. Var du tvungen å kjøre mye cardio, eller? Nei. Inte så mycket faktiskt. Jag körde det en stund, men sen kuttade de ut det. Så det har inte varit så farligt. Så dejligt. Så jag har haft det ganska bra. Plyo däremot har ju dödat mig. Ja. Och förnöjd med formen? Ja, det är så... Alltså, jag har aldrig tränat före jag började med det här. Så för att börja träna i november till det här så får jag väl glad. Ja, så pass det. Ja. Jag var en sån som låg på soffan och spiste sushi och pizza. Ja. Och vad kommer det sig att du bara hoppar på det här då? Jag har lite kontakt med Mette från tidigare. Mm. Och sen så snackade vi och så var jag lite sån att jag är en 0 eller 100 människa liksom. Så då blev jag sån, hvis jag ska börja och få koll på träningen så må jag bara köra 100%. Och då så snackade vi och så kom det här upp och så tänkte jag, vad fan, varför inte? Så då började jag dieten på november och sen då började jag liksom, det är första gången som jag liksom har börjat träna. Så då gick jag på diet med en gång och så blev det bara där. Så från ena dagen till den andra så bytte du ut smågodis mot äggvitor? Ja, det var lite sånt. För det är, jag måste liksom ha någon som säger till mig, gör det här, ät det, den tidpunkten liksom, då får jag det gjort. Och så är det träningsschema för det, men jag hade ju aldrig tränat styrka eller lyft i hand eller hela mitt liv liksom. Så för det, med tanke på det så får jag vara glad över formen, ja. Kul. Det blir spännande att se då. Ja, det blir det. Massa lycka till. Tack så mycket. Ha det bra.